är Malala. Hon föddes 1997 i Pakistan. Hon har fått Nobels fredspris. Och nu ska jag berätta varför. Malala blev skjuten 2012 av talibanerna i Pakistan, där hon kommer ifrån. Och det här området som hon bodde i heter Swatdalen. Och där är det framförallt talibaner som styr. Jo, för Malala har alltid kämpat för att flickor och hon själv ska få gå i skolan, och det gillar inte talibaner. Och deras sätt, alltså talibanernas sätt att hantera det här, det var att skjuta henne och några av hennes kompisar. Malala överlevde. Hon skickades först till ett sjukhus i Pakistan, men efter ett tag så flögs hon till Storbritannien där hon fick specialistvård. Vilka var då talibanerna? Hela talibanrörelsen startade typ, kan man säga, 1994 i Afghanistan. Det är en religiös, en politisk och religiös rörelse som tolkar Koranen, för det är en islam, en muslimsk rörelse. Och deras heliga skrift heter ju Koranen. Och de tolkar Koranen oerhört hårt. Faktum är att väldigt många säger att det som de säger står i Koranen faktiskt inte står i Koranen. Till exempel menar de att det i Koranen står att kvinnor måste täcka sin kropp. De får inte visa någonting av sin kropp. Och det är det många som menar att det inte står. I alla fall, så vad de gör är att de tolkar Koranen jättehårt. De säger att då kvinnor inte får lov att visa sin hud. De säger att flickor inte får gå i skola. Jag återkommer till det. Kvinnor får inte arbeta eller köra bil. Hur det nu kan stå i Koranen, för det fanns ju inte bilar när Koranen skrevs. Talibanerna säger också att det är fel att lyssna på musik. Allting som kan kopplas på ett eller annat sätt till västvärlden är av ondo, är fel, är ont. Så du får inte lyssna på musik, du får inte ha västerländska kläder, flickor får inte jobba eller gå i skola. Jag tittar här. Just det. Vad de också säger är att det är förbjudet att avbilda människor. Och det där är viktigt. Därför att vad de har gjort, talibanerna, det är att de har förstört konst. Jättevärdefull konst. För ovärderlig konst som har avbildat människor. Det menar de att det står i Koranen att man inte får. Och grunden till det handlar egentligen om att Mohammed var trött på att människor avgudade bilder istället för bara Gud. Så han sa att sluta avbilda Gud. Och då har talibanerna tolkat det som att man ska inte avbilda människor alls. Ja, det var dessa talibaner i alla fall som försökte mörda Malala. Ja, för det var så att Malala hade kämpat för att flickor skulle få gå i skola rätt så länge när hon blev skjuten av talibanerna. Och att skjuta Malala, det var inget sätt att få tyst på henne. Därför att efter att hon har blivit skjuten så fortsatte hon att kämpa för att flickor skulle få gå i skolan. Och 2014 så fick hon fredsnobelpris. Och det fick hon tillsammans med en indier. Och det är lite intressant därför att
Pakistan och Indien har krigat mot varandra i många, många år. Och hon fick Nobelpriset tillsammans med, jag måste läsa innantill, Kailash, eller Kailash, jag vet inte riktigt hur man uttalar det, Satyarthi, en indier som också arbetar för barns rättigheter. Vad han har gjort, det var att han var utbildad, jag tror att han var ekonom. Jag vet faktiskt inte helt säkert, men han slutade i alla fall med sitt jobb där han tjänade rätt så bra med pengar och bestämde sig för att ägna sitt liv åt att hjälpa barn. Och vad han har gjort, och han har skapat en organisation runt sig, och vad han har gjort, det är att kämpa för att barn ska få gå i skolan. Han har åkt ut till fabriker där barn har arbetat och försökt att göra dem fria. 80 000 barn har han och hans organisation fått fria från mer eller mindre slavliknande arbeten. Så 2014 fick Malala tillsammans med den här indien Nobels fredspris. Mm. Jag tänker att du vill veta hur han ser ut. Så här ser han ut. Och en till cool grej är att när Malala var skjuten och låg på sjukhus menar jag, i Storbritannien, så skrev Gordon Brown, han var premiärminister, det är samma som statsminister i Storbritannien. Han startade en insamling i FN, och det var det nästan alla som skrev på, som han sen skickade till regeringen i Pakistan. Nu tar jag fram mitt papper igen. Och på den namninsamlingen, det var i Malalas namn, så var det. Det första grejen är 1. Vi kräver att Pakistan går med på att arbeta fram en plan så att alla barn i Pakistan har rätt att gå i skola. Det var det första. Nummer 2 är att vi kräver att alla länder förbjuder diskriminering av flickor. Det var nummer 2. Och så kommer vi till nummer 3. Vi kräver att internationella organisationer, det är sådana som jobbar runt hela jordklotet, försäkrar att de 61 miljoner barn som inte går i skolan, 61 miljoner barn inte går i skolan, att de gör det innan 2015 är slut. Så det ordnade Gordon Brown en insamling och som sen skickades till Pakistans regering. Det är bra. Det är riktigt bra. Och nu ska du få titta på en film där Malala pratar i FN. Hon blev inbjuden att prata och det här är ett mycket kort klipp av när hon pratar i FN. Det här är en riktigt cool tjej alltså. On the 9th of October 2012, the Taliban shot me on the left side of my forehead. They shot my friends too. They thought that the bullet would silence us. But they failed. The terrorists thought that they would change my aims and stop my ambitions. But nothing changed in my life. Except this. Weakness, fear, and hopelessness died. Strength, power, and courage was born. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. Education first. Thank you. Ja, så vad var det hon sa, Malala? Jo, hon säger så här att varje barn
ska få ha en lärare, en bok och en penna. Därför att education is the only solution. Och det säger hon flera gånger i sitt tal. Education is the only solution. Och det betyder att utbildning, det är den enda lösningen. Och då undrar du kanske, den enda lösningen på vad då? Ja, Malala och många med henne, jag med, menar att det faktiskt är lösningen på alla problem vi har. Det är lösningen på våld, på krig, på svält, på ojämlikhet. Ja, utbildning är lösningen. Tror du jag håller med henne? Det gör jag.